tänkte jag visa kaningården om man säger så. Och ja, det är Louise då. Här är en liten rasthage. Och en till rasthage. Min uppfödning har nu blivit registrerad i SKHRF. Ja. Så det är en officiell hoppavel. Så det är skitkul faktiskt. Här har vi Jannas Järn. Hej pojken, hej! Han är blåvinetecknad då. Vad är du? Och en lejonhuvud. Men jag tror han ska kastreras för jag avlade inte på lejonhuvudet. Så jag kanske kan sätta ihop han med en hona eller så. Får vi se. Och här bor han. I en liten utebur. Ja, han ska snart flytta in för det börjar bli så här dåligt väder nu och så. Här har vi en till rasthage. Och en till rasthage. Den här rasthagen är lite för kaninungar och så. Så att de inte kan komma sig ut. Så ja. Här har vi i min tvåpackare som är ganska ny. Restebos Buffalo Bill. Han är en svartvinetecknad vitörad dvärgvärdurex. Ja. Och jag föder upp dem. Jag ska försöka få in dem i hoppavlen. Hittills har det väl gått ganska bra. Ja. Han har två pinnar i raklet. Och han är verkligen en pussgurka. Han är så snäll. Ja. Han har en höhäck, citilla, toalettlåda och en matskål. Och en liten sån här frukthängare och en vattenflaska. Så, sen har han en liten skylt. Och här är Kringlands Alpine Glow, men jag kallar han Uno. Han är en rexpressad värvedur från... Eller... Och mamman är ju då tequila och Fridhemstor. Så han är en rirossi. Det är värvedur, rex. Och han är svart gul japan. Och han kommer från min uppfödning och han är en keeper. Ja, så här ser hans bur ut. Ja. Och när man kommer hit så ser man då dörren. Och den här ska faktiskt målas röd. Lite skylt, en till skylt och en till skylt. Alla mina skyltar är från Emilia, Neil Wallace också. Ja. Och här har vi då mina recepter. Ja, och här ligger Hurt. Jag tror inte man ser det nu, men det ligger där. Sen har jag en liten skyltlåda med lite avmaskningsmedel och sånt. Godis. Jag brukar inte ge sånt här godis, utan det där har någon annan köpt till mig. Och en trädgårdssax och matskål. Ja, och jag ger då rabbor till mina kaniner. Och jag tycker det funkar ganska bra. Det är ganska fett foder, så man ska inte ge för mycket. Städningsgrejer. Ja. Lite halm. Selarna. Det kommer i en annan video faktiskt. Klicker. Lite mer godis. Och en liten pokal som jag har vunnit. Ödegårdens cup. Den vann jag med Ira. Jag tror det var tredje gången hon tävlade. Och så har jag en sån här liten skylt. Eller vad man ska säga. Då står det ju vaccinering. Hur mycket de ska ha. Och vad jag ska behöva köpa till dem. Och ja. Och här nere har vi då halmen. Ja. Och här har vi träpellet. Det är sånt jag använder till toalettlådorna. Lite vatten. Lite hinder. Lite inneburar som inte är mina faktiskt. Men de är städade och ska ges tillbaka. Och här har vi Krillans Birk. Han är en Havana, vitörad, vinetecknad fane. Han är från min uppfödning. Han ska inte behållas, men han väntar på transport. Jättegullig. Och så här ser han spur ut. Den är ganska stackig. Men det blir så när man
Har en slarvig liten hane. Så. Sen den där buren bor ingen i. Den ska ställas ur. Och där bor ingen heller. Där är två transportburar. Och lite skräp faktiskt. Ja. Och här har vi Pay Attention to Me. Som kallas Peyton och Sunset Tequila. Ja, och de bor i den här stora buren. De har en höhäck, toalettlåda, hus, leksaker, matgolv, hus och höhäck. Ja. Ja. De är fina. De är rexpressade varvidurna allihop. Eller, de där då. Peyton är en vilt sobelblå. Eller hur? Ja, eller hur? Hon blev biten i örat här av tequila förra gången. Och hon är en truller ej, men också en rexpressad du. Med svart vinetecknad. Ja. Och här har vi Ira, Dissina Def, tulpanares Ira. Hon är en hoppkorsning i vilt gulbrokad. Ja. Hon har tävlat 4 gånger tror jag och tagit pinne alla gånger. Så det är jätteroligt. Hon är inte så gammal heller så vi hoppas att hon kommer klassa upp sig lite. Mm. Hon är jättesnäll. Ja, sen har vi lite skräp, spån och lite grejer har vi här inne. Ja, men jag ska gå igenom allt det här i en annan video. Och så har jag spottarna. Ja. Men tack för att ni kollade och hejdå.